Hej allihopa! Välkomna till en helt ny video här på min kanal. Undrar inte varför jag är i Free Admin. Men det heter Glitch, så jag behöver gå in i något spel för att komma in i Roblox hemsidan. Men idag tänkte jag köra ett spel som heter Doors. Typ alla vet vad det är, liksom. Det är bara så. Jag går in här. Så, nu. Så ja. Nu så. Nu så är jag redo. Att köra här. Men, alltså, ja. Doors-videon var typ den första som fick 20 views. Om det skulle varit min första video skulle den haft lätt kunna ha fått 20 views. Förlåt. Så nu hör ni lite. Och jag kommer snart byta intro. Snart kommer det komma ett intro. Men jag gillade inte mitt intro, så vi håller på att göra om det till ett bättre. Och jag är en noob i Doors. Jag vill bara ha nyckeln. Alltså, det här är nog det jobbigaste rummet som finns. De här rummen är inte så jobbiga faktiskt. Eller inte så jobbiga, de är jätteenkla. Jag hörde något. Kändes det så. De här hatar jag. De här. De är så sämst.
Han vill ha skattkistor som man inte behöver lockpick för. Men jag lovar att jag inte kommer klara mig till slutet. Okej, faktiskt, jag hatar att gå i såna här salar. Hur kan man ha så tur? Det borde vara 16 ska det vara. 16. Men vänta, jag behöver se vad det var för den förut. Nej, det ska vara 17 tror jag. Tror det ska vara 17. Det kan inte vara 19. Då är det något. Finns det typ 3 olika. Au! Det där gör ont. Aj, så det behöver inte vara så elakt. Då är det 19. Det kan inte vara 20. Jag kanske kommer Wow! Ah, jag är död. Ah, jag trodde jag förlorade. Va? Nej, det där kan inte hända. Såklart ska det vara det jobbigaste rummet. Härligt. Jag kommer nog inte köpa crucifix. Men jag kommer nog köpa skeleton key. Och om jag kan så köper jag nog lockpicks. Så jag kan gå till the rooms. Och så har man höjt priset på alla grejer. Oh yes, let's go. Nu har jag råd med crucifix tror jag. I alla fall med skeleton key. Jag missat det. Mm.
Nej. Alltså. Ja, det behöver vara här. Men nu har jag ändå tagit alla typ. Jag behöver ta alla coins. Hoppas den är här. Ja, där är den. Vad bra. Jag har tur. Alltså, det där var tur. Jag får så många bandage. Jag vill ha så här. Varje gång. Fast med diamanter. Bandage kommer väl säkert vara det varje. Eller en till kommer det vara. Eller inte. Det är sånt jag vill ha. Åh gud vad. Det där är en dröm. Det kanske jag har råd med. Skeleton key och crucifix. Det är det jag vill ha typ. Det där låter lite som Jack. Jag fick ett till. Det är säkert någon där inne som bara vill ut och vill slita. Eller slita av mitt huvud. Oj, det där lät lite creepy. Wow, rush, det ska komma hela tiden. Det där är kvar, jag vill hitta psyk, eller psyk, för nu är jag ganska uttråkad. Är du seriös? Kan inte slösa psyk. Nu är det sick. Oh my god! Timothy, du får sluta skrämma så där. Gud. Nu ska jag bara ta det lugnt här. Hur då man... Jag tar det där. Hur är det där ont? Sick. Kan inte hoppa det steg. Men... Åh! Kan man ha mer tur, eller? Kan man det?
hörde inte där den öppnade. Om den finns här eller? Det känns som jag har hacks på riktigt. Jag kan se typ vart den är. Men jag har typ mest tur av alla. Eller nej, mest otur faktiskt. För ice. Oh, det där var nice. Hoppas inte det blinkar. Nej, jag hoppades det blinkade. Ah, tack Rush. Jag hoppades faktiskt att du skulle komma. Så... jag ville inte att Timothy skulle vara en sån här. Ah, är vi redan här? Du kommer där. Sticka. Jag hatar dig, figure. Jag säger bara, det här är ganska enkelt. Han gör något skumt där. Vi har just nu 6-3. Men varför skrev jag slash? Ja, kom du. Ja, kom du. Kom du, jag vill det. Tack. Det var snällt. Finns det någon? Här, nej. Där finns det. Okej. Eller först. Vänta, första var 7-3. Den där är den. 7-3-6. 7-3-6. 8. En kvar. Ja!
Där är det, eller hur? Japp. Gud vad läskigt. Åh, gud vad tur. Jag ska bara hålla in den här. Fast jag vet att det inte är jag. Nej. Kom, coins. Wow. Coins, ni är trevliga. Kom fram nu. Jag är inte blyg, coins. 20 kvar. Jag behöver skynda mig. Jag behöver skynda mig. Jag har sett den öppen. Va? Var det bara en? Okej. Ska jag testa att använda den här på Screech. Det är det mest onödiga. Eller faktiskt nej. Jo, om Screech är här. Fast det är den inte. Ha, det funkar inte. Specifix. Men två Screech samtidigt. Det är ju lite oacceptabelt. Jag ska bara kolla. Hur många man behöver för säkerhets skull. Va? Nu man typ hitta en spark. Eller? Vart är levern? Det är levern. Ja, där. Det där var nära. Kanske en genväg. Nej, en senväg.
ja. Gud. Jag hoppas att Ambush kommer, då kan jag få den på, eller ta crucifix på honom. Jag hatar Ambush. Alltså, typ alla hatar Ambush och Halt. Men det känns som att Halt har försvunnit. Jag ser han aldrig. Oh, Joel! Let's go! Men varför ska man få coins? Typ. Jag fattar inte. Oj, nej, inte psyk igen. Snälla, vitamins. Nej, såklart inte. Det enda jag inte har köpt och har fått hela tiden och sådana kistor. Det är lighters. De är hemska. Wow. Världsrekord. Ah, nu ska de reta med att man ska få så mycket. Okej. Seek. Here we go. Nej, jag är död. Jag är så död. Jag är död. Jag är död. Jag är död. Ni behöver vara rädda för en jumpscare. Det känns som det var. Hur klarar jag mig? Jag hörde han bara sniffa mig. Såklart. Och så ska det vara diamant. Fast jag har aldrig kommit till slutet. Finns det någon shop där eller? Eller får man mer mops? Har det där. Åh oh, gud. Amatör. Ambush är en riktig amatör. Försvinn bara Ambush.
det där var nära. Det finns något achievement. Det där typ en bild på den här mannen. Äsch, nu kommer det börja om svåra jobbiga rummen. Wow! Wow! Jag fattar det. Jag vet. Men han låter ju inte typ. Åh. Okej. Men ja. Då sitter jag väl här. Tack för att ni tittar på den här videon. Glöm inte att likea, prenumerera och slå på ringklockan. Så ses vi i nästa video. Hej då!